Du, jag tänkte också, Robin, jag vet att du inte vill prata om det som hände i våras, gissar jag. Att du fortfarande inte vill säga någonting. Men det var ingenting som hade någonting med... Alltså, du tvekar inte inför att flytta tillbaka till England? Nej, utan som jag sa här innan, att vi trivdes väldigt bra i England. Såna saker kan hända överallt. Och det har inte gjort att vi tycker mindre om England eller trivs mindre bra i England, utan det kan hända överallt, och det är någonting vi bearbetar fortfarande, som vi vill lägga bakom oss. Så nej, det är bara skönt att komma tillbaka till England. När vi är inne på det, påverkar det dig någonting som, eller har det påverkat dig som spelare, som fotbollsspelare? Inte som spelare, tycker jag inte. Utan tycker också jag visade att jag fick en match mot, jag tror det var Brighton borta, några veckor efter. Jag var skadad när det väl hände också, jag hade problem med mitt revben. Så när jag blev frisk därifrån jag tror det var Brighton borta spelare, och det flöt på som vanligt. Jag kände mig i bra form och allt det där. Så nej, jag skulle inte vilja säga att det har påverkat mig som spelare. Som människa? Nej,